Ja, jag forskar alltså om återhämtning och det ska jag prata om idag. Och jag har ju då skrivit en avhandling om återhämtning och då har man filosoferat en hel del om de olika begreppen som man använder sig av. Och i mitt fall då återhämtning. Och vi pratar om återhämtning i alla möjliga olika sammanhang. Vi behöver återhämta oss efter en arbetsvecka, efter en fest, efter helgen, efter någon prestation och efter en operation. Och så vidare. Och om man skulle googla på ordet återhämtning så när jag gjorde det så fick den första träffen jag fick upp var en hemsida som handlar om folkhälsa. Och där stod det att återhämtning handlar om att hitta en balans i livet. Och jag tycker att den beskrivningen är väldigt så fin för att vi har ju så många krav på oss. Vi har så många måsten och förväntningar och egna önskningar och ambitioner. Så det är lätt att det blir en obalans mellan alla kraven som vi har och de resurserna som vi äger. Och att återhämta sig innebär då att hitta en balans mellan kraven och resurserna. Och lite beroende på vad det är vi behöver återhämta oss ifrån så har vi olika sätt att återhämta oss på. På den här hemsidan så hittar jag ett återhämtningsbingo. Och jag tänker att den mittersta punkten här speglar en viktig sak när det gäller återhämtning. Att förverkliga sitt eget bästa återhämtningssätt. Gör något du njuter och mår bra av. För vi är allihopa olika individer. Vi har olika krav på oss och vi har olika ambitioner och vi har definitivt olika resurser. Och det här är någonting som jag som sjuksköterska gärna vill lyfta upp när vi träffar patienterna som kanske återhämtar sig efter sin största händelse i hela livet. Och det här blir det lite klurigt eftersom att för våra patienter så handlar återhämtningen om olika saker. Dels så ska de återhämta sig rent existentiellt, alltså känslomässigt, efter att ha fått en diagnos som skrämmer livet av dem, rent ut sagt. Och sen ska de också återhämta sig rent fysiologiskt, alltså kroppsligt. Och där fysiologiskt så bröts balansen här på operationsbordet. Kanske flera veckor efter de faktiskt fick sin diagnos. Och det är det här jag ska prata om idag. Återhämtningen efter det kirurgiska traumat, det kirurgiska ingreppet. För vår kropp handlar återhämtning om att upprätthålla någonting som heter homeostas. Och homeostas det är helt enkelt kroppens strävan att upprätthålla en jämvikt. En jämvikt inuti mellan alla vätskor i kroppen och mellan vår andning och vår cirkulation. Och när jämvikten bryts, oavsett om det handlar om ett trauma eller om ett planerat ingrepp, så försätts kroppen i ett stresstillstånd. Och desto mer hotande och desto större skadan är, desto större blir kroppens försvar på det här hotet. För här gäller det först och främst att överleva. Och vi känner igen det när vi blir riktigt, riktigt skrämda av någonting. Pulsen ökar, hjärtat bultar och blodkärlen i bland annat musklerna drar ihop sig. Vi blir alldeles knäsvaga. Men det händer även att urinmängden minskar, tarmaktiviteten minskar och levern frisätter mer sockerarter ut i blodet för att hjärta och hjärna ska få ha energi. Och den här stressen är egentligen av godo för att när vi var stenåldersmänniskor så kunde vi inte ringa 112 och få hjälp utan vi fick liksom klara oss själva. Och när den första akuta fasen är över, när vi inte förblödde och dog tack vare kroppens försvar, då sätter kroppen igång att reparera skadan. Och det gör den genom att bryta ner så att säga onödig vävnad. Och till exempel en sån vävnad skelettmuskulatur. Och då har ni säkert hört om någon som har varit sjuk eller som har legat på sjukhus att de tycker att de har blivit så tunna om armar och ben och tappat sina muskler. Och det ligger en del sanning i det därför att kroppen bryter ner muskelfibrerna för att få tillgång till protein. Och det här proteinet använder kroppen till reparation av operationssåret.
Men kroppen omvandlar också proteinet till energi, återigen för att hjärta och hjärna och såret ska få energi och ha en chans att läka. Och den här stressen, den ställer egentligen till det för oss efter operation, för då behöver vi inte vara stressade, utan vi behöver kunna kissa och behöver kunna sköta magen och vi behöver ha kraft i benen så att vi kommer upp ur sängen. Men sen finns det också andra faktorer efter operationen som stressar kroppen, till exempel smärta, även om det inte är ett direkt hot för vår överlevnad. Idag så är det vanligt att vi vårdar våra patienter som opereras enligt ett koncept som heter Enhanced Recovery After Surgery, ERAS. Och det här konceptet det kom till för att man tröttnade helt enkelt på att, att patienterna låg så länge på sjukhus och de var så sjuka efter operationen och det tog så lång tid för dem att återhämta sig. Så man började titta lite på vad är det för faktorer som gör att det går så trögt för patienterna att komma upp på benen igen. Och så identifierar man de här faktorerna och sydde ihop ett koncept som då benämndes ERAS. Och syftet var att minska den här stressen som kroppen blir utsatt för i samband med kirurgi. Och blir man av med stressen eller kan minska den så kan man också öka förutsättningarna för en snabb återgång till normal funktion. Och det lyckades man med. Och som en bonus så märkte man att man hade färre komplikationer efter operationerna. Och man hade också färre vårddagar på sjukhus. Och när jag först kom i kontakt med det här konceptet här på SUS, som då hette MAS, det var för drygt 10 år sedan. Och då var tyvärr det här det största motivet med ERA, så att man förkortade vårdtiderna. Och jag tycker det är olyckligt, därför att fokus är trots allt att patienterna ska ha möjlighet att återhämta sig bättre och inte ligga dag efter dag efter dag på sjukhus som är dåligt. En annan olycklig sak med det här ERAS det är att det är väldigt fokuserat på själva vårdtiden. Det verkar som att det slutar när patienterna går hem. Men jag ställde mig frågan, vad händer sen? Vad händer när patienterna går hem från sjukhus när vi inte är där? Och när det gäller återhämtning efter en operation på tjocktarmen eller ändtarmen, så kallad kolorektal kirurgi, så vet vi genom erfarenhet och tidigare forskning att patienterna har en del besvär efter sin operation ett bra tag. Men med tanke på att tjocktarmen här och ändtarmen här nere, det är tillsammans lite drygt en meter lång. Och operationen blir ju därefter också olika omfattande eftersom tumören kan sitta var som helst på den här sträckan. Och då kan man ju tänka sig att återhämtningen inte blir likadan för alla. Och dessutom så beror vår återhämtning på en massa andra faktorer. Det beror på typen av ingrepp, om operationen är akut, om den är noga planerad, om den är stor eller liten, eller om den är rent av orsakad av en traumatisk olycka. Och dessutom har vi som personer olika förutsättningar att återhämta oss. Inte minst för att vi är olika friska, vi är olika gamla. Vi lever inte alla lika hälsosamt. Och sen är vi ju olika som människor och vi hanterar situationer på olika vis. Så jag skrev ju en avhandling om detta för att kunna beskriva och jämföra hur våra patienter upplevde sin återhämtning efter en tarmcanceroperation. Och alla mina patienter som ingår i avhandlingen, de vårdades här på SUS. De skulle opereras planerat för en tarmcancer och de vårdades enligt vår lokala ERAS-riktlinjer. Och patienterna de berättade för mig att återhämtningen den var som en progressiv process. Och i den här processen så upplevde de fysisk kraftlöshet, en förändrad tarmfunktion och svårigheter med födointag och ett beroende av andra. Och de här upplevelserna de var som mest intensiva i början efter operationen och sen så mattades de av för att så småningom försvinna helt eller bli en del i ett normalt liv. Eller ett nytt normalt liv. Och när jag har intervjuat patienter så har jag fått höra om riktiga äventyr nästan om hur det är att ligga på sjukhus.
En av patienterna berättar om när hon skulle stiga upp på sängen första gången efter operationen. Och det gör man bara några timmar efter man har vaknat. Hon sa så här. Alltså, när jag låg på uppvaket så kan jag säga att det var det enda som jag önskade. Att jag skulle få komma upp på sängen. Och när jag väl kom upp på avdelningen så var det ju det att jag skulle upp på sängen. Och jag kunde inte flytta mig, hur jag än försökte. Det kändes som att jag vägde ett helt ton alltså. Jag var rent trött i hela kroppen. Och en annan patient, hon sa, ja, det där var ju rent fruktansvärt. Jag skulle sitta i den där stolen och bara jag såg det så snurrade i huvudet på mig och då blev jag ju sjösjuk så att säga. Jag sa, jag sitter gärna på sängkanten, bara jag har något att hålla mig i, men jag går icke dit bort och sätter mig. Jo då, sa sköterskan, det skulle jag ju. Och jag satt där med kudde och kräkpåse och slangar och de där apparaterna och bara kräktes och kräktes. Det kan ju vara så att maten på sjukhus inte är någon gourmetmat direkt. Det kanske är allmänt känt. Och då gör det ju att många längtar hem till hemmalagad mat och tänker att det där med maten, det löser sig bara jag kommer hem. Och så här sa en dam, jag visste att jag hade både lasagne och crepe. Och de första tuggorna kände jag smaken och det var bra. Men sen var det som det var tvärstopp. Och det är inte riktigt det där fortfarande. Och en annan patient sa, ja, jag har ju inte haft ordentligt aptit. Jag har fortfarande inte det alltså. Dricka försöker jag göra mycket, men aptiten den är inte tillbaka. Jag äter för att det är ett nödvändigt ont. Och det här är en hel månad efter operation och flera veckor efter att patienten har kommit hem. Och har man blivit opererad i tarmen så förtjänar ju tarmen lite uppmärksamhet efter operationen. Och det ser den till att få. För patienterna berättar om diarréer som gör att de inte vågar lämna hemmet. Och de måste liksom hålla sig hemma hela förmiddagen för att de ska bli klara i tarmen så att säga. Och så här berättar en patient. Vi skulle köra och handla i fredags. Ja, sa jag, var skönt att få komma ut och få gå och titta i affärer och så. Men så började herrade gå till toaletten. Jag kunde inte följa med för jag vågar inte. Jag vet att det är för långt till toaletten. Man måste kunna sticka med en gång. Och då kan jag få springa både 5 och 6 gånger. Men sen är det bra. Eller så blir man förstoppad. Och det kan man tänka sig att ingen som har blivit opererad i tarmen känner för att sitta och krysta på toaletten. För man är ju jätterädd att den här sömmen ska spricka. Men att komma hem, det betyder också att man har vardagliga bestyr. Att handla mat och laga mat till exempel. Och på sjukhuset så var man beroende av personalen helt enkelt för att man inte orkade. Och det fortsätter när man kommer hem. Man blir beroende av andra för att man inte har kraften. Jag är trött. Jag är helt slut. Jag orkar inte liksom. Där tycker jag man har begränsat sig verkligen. Och det här är återigen en hel månad efter operationen. Och det här blir ett problem speciellt för de som bor själv. Och även om man kanske har släktingar och familjemedlemmar som kan hjälpa till så kan det i sig bli ett problem. Det här är en patient som fick hjälp av sin dotter. Jag var ju väldigt trött. Och sen när hon var här så tänkte jag, ska du inte cykla hem snart så jag kan gå och lägga mig? Sådana tankar, man kan ju inte hjälpa att de kommer, man bara längtar till sängen. Ja, jag sa ju innan att återhämtningen kan skilja sig beroende på vilken sorts operation man har gjort i tarmen. Och i en av mina studier så tittar vi just på återhämtningen hos de olika stora typerna av tarmcancerkirurgi. Och det gjorde vi med hjälp av en enkät som bestod av 19 frågor som där patienterna fick kryssa i hur mycket de upplevde de här olika symptomen efter operation. Och då kunde vi se att de patienterna som hade haft en ändtarmstumör och som opererat bort hela den här ändtarmen, de hade en liten tuff första månad kan man ju säga. De hade inte förbättrats gällande något symptom alls. Däremot hade de försämrats. De var mer trötta, de var mer muskelsvaga och de var mer nedstämda efter en månad efter operationen jämfört med när de skrevs ut. Och de som hade tagit bort den övre delen av ändtarmen och gjort som vi kallar en rektumresektion. Det såg ungefär likadant ut för dem. De hade förbättrats i 4 symptom efter en månad, men de var också mer nedstämda. Och de patienterna som har tagit bort en del av
tjocktarmen, då brukar man ta bort den ena eller den andra halvan. Det gick ganska bra för dem. Efter en månad hade de förbättrats i 11 av 19 symptom. Och mest när det gällde smärta och att vara beroende av andra. Och de hade inte försämrats alls. Men tiden går och efter 6 månader så såg vi till vår glädje att de då som hade tagit bort hela ändtarmen, de hade förbättrats väsentligt efter 6 månader. De hade inte försämrats alls och de hade förbättrats i 10 av 19 symptom. Och de som hade tagit bort en del av ändtarmen, där gick det faktiskt lite trögt under de första 6 månaderna. De hade förbättrats i 7 symptom och de hade faktiskt blivit sämre i sin tarmfunktion. Och när det gällde de som hade opererat bort en del av sin tjocktarm, det hände inte så mycket mer med dem där. Och det tolkar vi som att redan efter en månad hade de ju faktiskt återhämtat sig väldigt väl. Ja, återhämtning kan vi ju beskriva som en progressiv process. Och en patient som hade fått hela sin ändtarm borttagen, hon berättade så här för mig efter 6 månader. Jag tänker inte så mycket på att jag är opererad egentligen, så jag har inga större problem med det. Det här med påsen, alltså stomipåsen och sånt liksom. När jag var här på sjukhuset och jag skulle börja byta den här påsen så tänkte jag, nej, hur ska jag klara av detta här? Nu kan jag kan göra det i mörker. Så att återhämta sig efter kolorektal cancerkirurgi, det är inte alltid så lätt och det har ni fått höra här. Saker händer. Det kan vara komplikationer, andra sjukdomar, det kan vara andra händelser i livet och dessutom är vi olika som människor. Och även om jag nu har presenterat ett axplock av ganska så generaliserade resultat så finns det massvis med individuella variationer. Och därför tycker jag som sjuksköterska att det är jätteviktigt att individualisera uppföljningen av patienterna. För vi kan känna till hur det generellt brukar se ut för de här olika sorters operationerna. Och då kan vi så att säga mota Olle i grind och arbeta förebyggande. Och det här förebyggande arbetet anser jag är att vi ska informera våra patienter. Inte bara om vad som händer på sjukhuset utan definitivt hur det kommer att vara när man kommer hem. Så att man är förberedd på det. Och det är ju faktiskt då när patienterna kliver ut genom sjukhusdörrarna som deras resa mot återhämtning börjar. Och med det så vill jag tacka för mig och jag hoppas att ni själv kan hitta ert personliga sätt att återhämta er. Från en helg eller en arbetsvecka eller vad det nu må vara. Tack för mig.